Jag heter Jonas Moskin, jag är psykolog och jobbar som organisationskonsult på ett företag som heter Organisationspsykologerna. Jag är inte en sån här teknikoptimist, utan jag kommer komma med ett lite mer pessimistiskt och kanske negativt perspektiv här. Men ni får försöka hantera det. Ja, jag tror att det kommer upplevas som en aning provocerande. Jag är lite bakom tiden. Vad säger ni? Hur mycket tid har jag? Jag har den tid. 20 minuter. 20-25 kanske. Ja, jag jobbar med lite olika saker. Skriver och tänker. Och konsultar. Jag är med i en förening som heter Mind. Som driver en självmordslinje. Som både är en chatt och en dygnet runt telefon. Så det här är telefonnumret om ni mår dåligt efteråt. 90-101. Jag hade ju tänkt visa en film. Hela mitt resonemang håller på att säga bygger på det. Så jag gör det. Nu ska vi se. Jag måste ha ljud här också. Hörs det? I saw him pull out of the parking lot and turn right, and the box was still stuck under his car. So who knows how long he was driving with that box under his car. I like bet he got home, he pulled into his driveway. Cloud in the sky. I'm not. Wow. Like, if you... It's not I don't think it's real. I don't think it's maybe real. Maybe there's a... I see the line of cars. Wasted. The Empire State Building is, like, really close to it. So okej, jag skulle vilja påstå att vi har blivit mobilberoende. Så den digitala människans själ, det är en mobilberoende människa. Och i en undersökning som jag såg så kom man fram till att vi tar upp vår telefon 200 gånger om dagen. Och det är en så automatiserad rörelse så vi tänker inte ens på att vi gör det. Och de flesta människor de sover med sin telefon antingen i sängen. Jag föreläste för lite gymnasieelever. Då sa lärarna, ja, det är ingen som vågar säga det, men alla har den under täcket eller kunden eller så. Så det, vi är helt beroende av våra mobiltelefoner. Den här kanske ni såg i vårt flöde. Och det, liksom, det är påtagligt att det ser ut så här. Man går ofta in i människor som går med telefonerna. Och inom psykologin så finns det ett gammalt psykoanalytiskt begrepp som handlar om övergångsobjekt. Och det handlar om när människor, eller när små barn, när de blir aningen större och lär sig gå, så behöver de ibland liksom tanka lite trygghet när mamma och pappa inte är där. Och då har man en nalle eller ett gosedjur eller en docka eller något sånt där. Och den här har vi liksom, man tar sin nalle och sen så tankar man lite trygghet så kan man liksom fortsätta. Och idag skulle jag vilja påstå att den här mobiltelefonen har blivit liksom många människors sätt att tanka lite trygghet i vardagen. För då kan man liksom komma bort ifrån den här känslan av att man är inte uppkopplad eller att man är ensam eller känner ångest på det sättet.
En som är inne på det här spåret är en forskare som heter Sherry Turkle. Hon kallar det för att vi har blivit alone together. Och alone together är helt enkelt att vi är så liksom absorberade av den här tekniken. Så vi har liksom slutat kräva så mycket av våra medmänniskor. Vi kräver istället en massa mer av tekniken. Och det skulle man också kunna beskriva som att vi ägnar oss ofta åt någon slags bredvidlek. När barn blir aningen större och börjar på förskolan så leker de oftast inte med varandra första tiden, utan de liksom står och leker bredvid varandra. Och ibland så, när jag brukar titta på hur människor liksom umgås i sociala sammanhang, så liksom, ja, folk sitter bredvid varandra, men alla har sina telefoner och håller på med någon grej som de är upptagna om. Så den digitala människan är väldigt upptagen av den här bredvidleken. Sara pratade ju om våran hjärna. Och grovt sett så kan man liksom dela upp hjärnan i en slags medveten och liksom förnuftig och logisk hjärna som hela tiden är liksom, löser svåra uppgifter och försöker kontrollera saker och ting. Och sen så finns det en mycket mer automatisk, omedveten, känslomässig och snabb hjärna. Och de där två liksom har olika funktioner och behövs för olika saker. Och jag skulle vilja påstå att den här hjärnan som är den här snabba, omedvetna hjärnan, den håller på något sätt blivit mycket av det som vi gör på nätet. Alltså den digitala människan är den här snabba, omedvetna, oreflekterade. Man har liksom tagit en bild innan man visste ordet av. Man är redan taggad innan man bad om det. Man har redan blippat innan man tänkte. Okej. Det är liksom den ena delen. Den andra delen, om man tänker kring vad människor är för någonting. Så Stanley Milgram, som var en av de mest berömda psykologerna, han gjorde många berömda experiment. Och hans liksom tes är att människor är väldigt situationsbundna. Vi gör det andra människor på något sätt kräver av oss i en viss situation. Eller det som många kräver av oss i en viss situation. Så ska vi förstå den digitala människan, så måste vi också förstå vad den digitala människan gör i grupp. Och ett sätt att förstå det också är att vi är extrema sociala varelser. Det är liksom flockdjur vi är. Och vi är liksom upptagna av vad andra människor gör. Vad gillar de och vad är de intresserade av? Det är förmodligen någonting som jag också borde vara intresserad av. Tidigare så gjordes det forskning på hur många vänner man hade. Och då kom man fram till att de flesta människorna hade ungefär 3-4 nära vänner. Sen när man tittade, när Facebook kom och man började titta på hur kommunicerar människor där, så såg man men det var inte så många fler. Det var ungefär sex nära vänner som man har den mesta kontakten med. Och sen så när man har frågat människor också om vad är det du ser framför dig när du kommunicerar? Då har de flesta människor en slags föreställd publik, och det är 10-20 personer, alltså en mycket mindre krets än de här 500 eller 1000 kontakterna som vi kanske har på sociala nätverk. Så vi är väldigt liksom, vi ser bara den här närmsta kretsen, och det är de vi kommunicerar med oftast. Sen är det bara det att det är så många andra som hör och ser det här samtidigt. Och en annan sak är också just att det har blivit väldigt mycket att man är upptagen av att liksom presentera en slags tillrättalagd bild av sig själva. Det önskvärda självet pratar en del psykologer om. Och då är det liksom att få positiv bekräftelse från andra. Det är den bilden vi ska presentera. Isabel Ståhl heter en idéhistoriker som skrev en jätteintressant essä som handlar om Tinder. Hon gör helt enkelt, hon träffar massa män på Twitter, eller på, inte Twitter, på Tinder helt enkelt. Och så här beskriver hon sin upplevelse av Tinder. Och hennes konklusion är väl lite grann att hon träffar en massa människor och får liksom kontakt. Men det blir någon slags liksom automatiserad, repetitiv och inte särskilt liksom angenäm upplevelse för henne. Och det blir en slags liksom instrumentalisering av de här relationerna. Hon är inte längre ensam, men det är på något sätt som att relationerna är dömda att
liksom utvecklas på ett visst sätt. Okej, den digitala människan är också väldigt engagerad, och jag tänker, det tog ju väldigt kort tid att störta en diktator i Egypten, och till och med när Mubarak försökte stänga ner internet så började folk ringa in med, i telefon och liksom bad sina vänner utomlands att lägga upp sina tweets och sina inlägg på Facebook för att berätta vad som hände. Så det finns ett enormt engagemang. Likadant i flyktingfrågan. Vem trodde att liksom fotbollsfans skulle stå med banderoller med refugee welcome? Så det finns ett enormt engagemang som också föds och finns på nätet. Och likadant med Missing People. Det är en organisation som inte fanns för några år sedan, och de har över 500 000 följare och mobiliserar enormt mycket människor och kraft. I princip vore otänkbart utan internet. Så det är en engagerad digital människa som vi ser. Okej, okay. En annan sak som börjar komma, det är mångas upplevelse av att vi har svårt att hantera den här stora mängden vänner och kontakter som gör alla de här fantastiska sakerna. När alla mina 400-500 vänner och bekanta lägger upp sina bästa bilder på sina bästa resor, sina träningsbilder, alla roliga saker de gör, så blir det väldigt svårt för oss att liksom hålla isär att det här är inte alla som gör det, utan det är ett antal av mina vänner och kontakter. Och helt enkelt finns det en del studier som pekar på, ja, men det verkar som att vi blir lite mer avundsjuka. Och ju mer vi hänger på sociala nätverk så börjar vi jämföra oss med vad andra människor gör. Så den digitala själen är möjligtvis en aning mer avundsjuk. Och det finns också sådana, egentligen helt logiskt, att när man lägger upp bilder på några vänner som man umgås med, ja, då blir de andra vännerna som inte var med på de bilderna upplever någon slags ökad distans till mig som vän. Så det finns någon slags, å ena sidan skapas det tillit och närhet till de som vi kommunicerar med, och å andra sidan så skapas det distans mellan människor, även bland våra egna vänner och bekanta. Och en annan jätteintressant studie, där smsade man folk 5 gånger om dagen. Alla psykologiska studier görs ju på amerikanska college-studenter, för de är liksom mest lätta att undersöka. Och då kunde man se att ju mer tid man, nu är det här Facebook och ni är förmodligen på massa andra sociala nätverk, men forskningen lite senare. Men Facebook i alla fall, spenderar mycket tid. Det korrelerade med att man så att säga rapporterade lägre lycka och var mindre nöjd med livet. Biohacking pratade ni om. Och samtidsmänniskan är allt mer liksom upptagen av att träna och mäta sig själv. En del jämför sig med andra, men en del håller mest koll på sig själv. Och det är väldigt intressant att det har blivit en sån liksom träningstrend. Samtidigt när vi ser att människor mår allt mer psykiskt dåligt. Och det är svårt att veta vad som beror på vad. Men när man ser på antalet sjukskrivningar i Sverige som ökar ganska lavinartat igen. Efter att det har haft en topp i början på 2000-talet så gick det ner. Nu har det ökat igen och vi är uppe på samma nivåer. Men den här gången så är det psykisk ohälsa. Alltså utbrändhet, ångest, depression, stressrelaterade som är uppe på 40-45, går upp mot 50% av alla som blir sjukskrivna. Så kanske är det så att någonting säger mig att det har med den här uppkopplingen att göra, men det finns ingen liksom, det finns ingen bevis, men det är en tes i alla fall. De flesta människorna klarar av att hantera den här typen av saker. Men det finns de som inte gör det, som inte klarar av att sätta upp riktiga ramar för att inte bli stressade. Och det är helt enkelt de som behöver hjälp av chefer och ledning och organisationer. Mm.
Om vi pratar om världen igen. Världen är liksom flytande, osäker. Vem vet om kvinnan på keynoten pratar om internetdagarna 2030. Internetdagarna kommer förmodligen inte finnas 2030. Det mesta bara byts ut. Och det väcker en väldig osäkerhet hos oss. Att det är så mycket som är osäkert och flytande och flexibelt. Och samtidigt är det spännande. Vad ska hända näst? Så det finns en väldig ambivalens hos oss människor inför framtiden. Och det finns en sociolog som heter Anthony Giddens. Han har beskrivit det här som att vi är helt upptagna av att ställa oss frågan om hur vi ska leva. För det är ingen som berättar det för oss längre. Det är inga präster, det är inga lärare, det är inga föräldrar som guidar oss längre. Utan de flesta liksom sakerna, då får vi liksom stämma av och kolla med omgivningen eller kolla på nätet. Hur brukar andra människor göra? Och allt är liksom upp till en själv. Och samtidigt som vi ska göra det här och ta reda på vilka vi är, så ska vi också vara autentiska. Det är också väldigt viktigt. Så vi berättar allt vi gör om det mesta, aktiviteter vi gör och sådär. Sen så finns det studier som pekar på att om man frågar människor, berättar du för mycket om dig själv? Så säger de, nej det gör jag inte. Och sen så, men mina vänner och bekanta, de gör det. Det är ungefär som med bilkörning, att 90% av alla män tycker att de är bättre än genomsnittet på att köra bil. Så vi har väldigt svårt att liksom se skogen för alla träden. Vi är inte en del av det, men den stora summan är väldigt självutlämnande, tycker vi. Ja, vi lever i en individualiserad tid. Det finns det olika sätt att beskriva på. Och Sigmund Bauman, som är så här väldigt negativ, han är vänster och negativ, höll jag på att säga. Han är arg på samhället, det är fel. Men han har ju i alla fall en beskrivning av att vi har helt enkelt liksom tappat de här liksom markörerna som hjälper oss att berätta vad vi ska liksom göra med våra liv. Så vi vet inte vad vi ska göra. Och när vi inte vet vad vi ska göra, då konsumerar vi istället. Eller kanske spela tv-spel, eller hänger på nätet, eller ja, shoppar eller går ut. Alltså, vi ägnar oss åt en massa andra saker istället för att liksom försöka komma på vad vi ska göra med våra liv. En annan sån här gammal psykolog eller sociolog, det är Irving Goffman. Han var väldigt upptagen att förstå hur människor beter sig i grupp. Och det han såg var att vi var hela tiden väldigt upptagna av att liksom sända ut vissa signaler om oss själva. Ett slags självmanagement. Han kallar det för impression management. Och det har också blivit ett begrepp som man använder för att förstå hur människor agerar i en digital värld. Så vi spelar roller och vi gör det tillsammans i grupp. Och det gör vi egentligen hela tiden, på arbetet, på fritiden, i olika grupper. Och det finns många olika sätt som man kan spela en roll. Kungafamiljen, de spelar väldigt tydligt en roll som en grupp. Det här var första bilden när de var på YouTube, tror jag, och berättade om. Jag minns inte om det var att de skulle gifta sig eller få barn, men det var någonting av det i alla fall. Och de blev lite hånade för att de var stela då också. Här är jag och Jenny Jägerfält, som jag jobbar med ibland. Vi gör olika samtalsserier om psykologi. Vi spelar ofta en roll på scen tillsammans. Och sen så finns det då individer som spelar en roll för väldigt många människor. Men Goffman tänker sig att det finns hela tiden sammanhang där vi är front stage, liksom på scen, där vi är synliga och aktiva. Och så finns det ett backstage, liksom. Där kan vi gå undan, där är inga kameror, där är det liksom lugnt och stilla. Och där kan vi bete oss lite hur som helst. Det kan vara servitörerna, de är trevliga mot oss på restaurangen, men backstage så svär de och skriker på kockan, eller om det är tvärtom. Sjukvården eller psykiatrin är också så här klassiskt exempel. Man har liksom vita rockar, man spelar en roll, och sen så kan det vara någonting helt annat i fikarummet. Och man kan fråga sig hur det är möjligt att upprätthålla de här
frontstage och backstage i den värld som vi är idag. Det kanske är så att vi får helt enkelt, vi kan inte räkna med att ha den här privata integriteten varken hemma eller på arbetet. Och ett sätt att liksom förstå vad vi kanske är för i sammanhang idag. Den digitala människan och den digitala människans själ kanske är på scen hela tiden. Och jag tänker mig att det är någon slags stor scen där vi alla går omkring. Och det är sånt brus och information om människor som gifter sig och skiljer sig och flyger dit och gör det och det och där. Så vi orkar liksom inte oftast, så märker vi liksom inte vad som sker, för det är sånt enormt brus. Men rätt vad det är så händer det saker som gör att människor reagerar, och många människor reagerar samtidigt. Och jag tänker till exempel på Instagram-upploppet som var i Göteborg. Det utspelar sig egentligen på under loppet av en kväll och en natt, så liksom mobiliseras massor av människor som har blivit uthängda och kallade taskiga saker. Och den här typen av liksom sociala fenomen, de är ju väldigt lätta att tänka sig att de sker, eftersom vi alla går runt med de här telefonerna. Vi alla är så här liksom automatiska och uppkopplade. Och kanske ibland oreflekterade. Okej, vad leder det här till då? Ja, jag försökte komma på liksom den digitala människans själ. Den är uppkopplad, den är engagerad, men den är också ofta ganska ensam. Några skulle kanske kalla den för ytlig, eftersom vi är så upptagna av att sända ut de här positiva intrycken. Vi söker bekräftelse av andra, eftersom vi också söker svaren av de andra. Vilka svar har de andra där ute som kanske betyder något för mig? Vi är liksom ambivalenta, vi vet inte, vi ändrar oss, vi prövar. Vi opererar in ett chip och så tar vi ut det, vi tatuerar och så tar vi bort den. Vi är känslosamma och väldigt relationsorienterade. Vi är upptagna av vad de andra digitala själarna gör. Och vi är som sagt i någon form av stage eller on stage eller på scen hela tiden. Därför att vi är aldrig egentligen nedkopplade. Ja, det var ungefär vad jag hade att bjuda på. Tack. Tack snälla, tack för mig.